Då så, då ska vi få höra om mer om SS12000 och framförallt om nyttan med SS12000. Så då hälsar jag Palle Girgensson från Pingpong välkommen upp. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, får vi några bilder på det här också på gång. Sådär. Vi satt oss ett gäng som, eller framförallt leverantörer som jobbar inom skolbranschen. Och vi satt redan i kontexten SIS i en arbetsgrupp. För helt andra saker sa vi, men det här behöver vi lösa. Vi behöver lösa att vi har en gemensam bild när vi kommunicerar mellan system. Tack så mycket. Är det högerpilen jag trycker på? Vi chansar på det. Vi provar när det är dags. Vi har en... Så, ja, det var det. Jag vill säga bara. Vi har olika verksamhetsprocesser i skolan idag. Vi har ett elevregister, vi har ofta någon sorts lärmiljö på något sätt. Det kan ju se olika ut, ibland så sitter då saker och ting ihop på olika sätt. Omdömesmodulen kanske ligger i elevregistret eller i lärmiljön eller så. Men om man försöker dela upp det i olika processer som skolan har och arbetar i, så tyckte vi det var viktigt att göra på det sättet. Om man vill bygga ett ekosystem som möjliggör att göra en ren omdömesverktyg. Ett omdömesverktyg som bara gör det till exempel. Då kan man se att man har de här processerna. Och så ska de försöka kommunicera med varandra om vad en klass är, vad en elev är. Hur kopplar vi läromedel till en klass till exempel. Vem är betygsättande lärare? Och då har de flesta elevregistren har ju full koll på det här, på mycket av det här. De vet ju hur det ska funka och de har en uppfattning om hur man ska kommunicera det här. Det är bara det att varje elevregister har ju sin egen idé om det. Och den är ofta lite underspecificerad och i vissa fall så från kommun till kommun, från skolhuvudman till skolhuvudman, så beroende på hur man knappar in det så blir det ändå olika. En del har mentorsgrupper och en del kopplar mentorer direkt på elever och det finns massa, det funkar dåligt. Och vi sitter här och konsumerar då den här informationen. Och det blir olika varje gång. Och vi förstår inte riktigt hur vi ska få till det här. Så vi satt oss tillsammans då, Pingpong V-klass som är lärmiljöer. Vi hade IST och Tieto som står för de större bulken av elevregister. Närvaro, Time Edit och Nova Software. Ja, ni känner igen dem. Schemaläggning likadant. Nova jobbar även med tjänsteplanering men det gör IST också. Så vi satt oss tillsammans och försöker få hur pratar ska vi börja prata med varandra och vi gjorde det under SIS paraply och medlem i gruppen var då också Sambruk och några till, men framförallt Sambruk har varit väldigt aktiv hela tiden. Och hur ska vi lösa den här nöten? Hur ska vi ha ett gemensamt språk, en gemensam modell och hur ska vi kommunicera på ett vettigt sätt? Och då direkt när vi börjar berätta om det här så kommer ganska fort så här, den hoppar lite för fort, så någonting. Ja. Tänk er nu här då, en bild som jag tittar då, att vi har det som läromedel på det här. För det kom då Svenska läromedelsföreningen och sa, åh det här vill vi vara med på. Men vi har ju knappt hunnit börja än. Jo men vi vill vara med ändå. Så att ganska snabbt då, parallellt så drogs det igång ett spår om att försöka använda den icke ens färdiga standarden till att koppla ihop även läromedel. Och det förstår man ju en lågt hängande frukt. För när de här systemen redan idag pratar ju med varandra, som jag sa, fast de pratar med varandra på olika sätt. Det blir liksom en många till många relation och det blir väldigt mycket, det är väldigt arbetsintensivt och därmed dyrt för slutkunden. Så tänker man sig att man kopplar på läromedel så förstår man att den faktorn multipliceras av hur många som finns. Dessutom så finns det där innan det här projektet nästan inga vettiga verktyg för att provisionera utan man får liksom ladda upp Excel-listor, i alla fall det vanligaste, med personnummer och allting rakt ut i molnet och så har man ingen aning om folk slutar att man rensar bort och så vidare och så kommer GDPR, lejonet och man det är inte så trevligt. Så det vi vill komma åt är ju att vi vill ha det så här, vi vill att det här ska sitta ihop. För de tittar här så de där kanske passar ihop och de passar ihop. Men de där passar ju inte ihop till exempel. Men vi vill ju att det ska liksom sitta ihop som ett pussel så här. Och att vi pratar samma språk. Och helst de här läromedlen, de kan man haka på. Just nu blev det på lärmiljö, men det kvittar. Men att det finns liksom från det här ekosystemet så kan läromedlen haka på. Och det är liksom den här visionära bilden, det är dit vi vill. Och det är därför vi har hittat på det här. SS12000 då, under SIS-paraply.
Och det är alltså en gemensam domänmodell för överföring av information mellan skolans processer. Det är det centrala, den här domänmodellen. Att en, och med domänmodell, det är ju kanske teknisk lingo, men det är alltså en modell hur saker och ting hör ihop. Grupper, användare, klasser, lärare. Varför är man lärare, mentorer? Och ännu mer, jag ska visa ganska snabbt schematiskt gå igenom väldigt mycket då. Här ser ni modellen, den är ju enorm. Här ser man knappt vad det står, men där är personen. Här är elevens koppling. Det här är inskrivningen, elevens inskrivning. Och sen har vi, ja, det är ganska, det blir ju när man sitter och börjar skapa på ytan så visar det sig att skolan är ganska komplicerad. Mer komplicerad än de flesta. Så skulle ni ha den här domänmodellen för anställda på en, i ett personalsystem, då skulle folk tro att ni var tokiga. Liksom. Men i skolan är det så här komplicerat. Vi vill också ha kommit fram till inte bara den här tydliga modellen utan också hur först över. Därför det var ett ännu större problem nästan. Vi har nämligen haft en gammal standard från 2000 som heter IMS Enterprise. Och den har specificerat via XML hur man ska en sorts modell. Men den modellen var gravt underspecificerad och inte anpassad för svensk skola. Och sen var det bara filer som hur ska de föras över. Det var lika mycket jobb ändå. Så det vill jag också göra. Så det är liksom det som är klon. Sen så är det då hur det ser ut. Ja, då är det så här. Jag tänker inte, det behöver inte så. Men jag vill bara så att du förstår liksom här. Här kopplar man personen, det är sånt här vi sitter med då på de här mötena. Så kopplar man en inskrivning här till en skolenhet. Här har vi studentgrupperna som kan vara klasser då och så vidare. Varför den ska fatta att det här är komplicerat. Här har vi då syllabus som är ämnena som har kopplat till Skolverkets läroplaner. Aktiviteten som man kan schemalägga. Ja, ni fattar. Det här är ju poängen. Vi vill ha glada barn. Det ska funka liksom. Make it just make it work. Det är det som är liksom klon. Men poängen är de här två bitarna. Hur för vi över informationen och att vi har samma språk för saker och ting. Det är SS 12000. Och hur kommer man då ihåg att det heter SS 12000? Ni som är på internagarna. Sexy standard 12K. De minns ni det. Ni kommer aldrig glömma det, eller hur? Det är klart. Tack så mycket, Palle. Jag tycker vi kör en applåd. Tappert kämpat med standarden så att alla vi kan bli bra pusselläggare, eller hur? Det är inte bara glada barn, det är glad personal också. Slippa hålla på och mecka med Excel-filer och bråka mellan olika parter.